Yo, what's up? And welcome back to another video. Idag så ska jag göra en get ready with me och jag kommer använda många av de produkterna jag visade i min haul. Så om ni har missat den, what are you up to? Jag har också målarfärg lite överallt för att jag har målat idag. Jag håller på att göra om lite i mitt vardagsrum. Jag har också lagt upp på min Instagram och bett er om frågor, om det är något speciellt ni vill. Jag tänkte att jag ska svara på lite frågor så att det inte bara blir jag använder den här foundationen, jag använder... Damn, a bitch looks glowy. Jag är väldigt, väldigt... Jag ska inte säga det för då kommer min hud bara, fuck you bitch. Men jag är väldigt nöjd med min skin situation right now. Jag har funderat på att göra en uppdaterad, kanske inte så uppdaterad hudvårdsrutin, för min rutin ändras ganska ofta, men visar er lite av mina favoritprodukter när det kommer till hudvård. För att jag älskar hudvård. Ska vi kicka igång med en första fråga kanske? Vilka egenskaper är viktiga för dig, alltså hos vänner, partner och så vidare? Och vilka är no-gos? No-no! Hold up! Hej! Jag har förresten ljugit för Sanna nu. Ja, jag med. Yes! Jag och Signe och Karin ska åka till Umeå i helgen och överraska Sanna, för Sanna är ju gravid. Och det är många som har frågat när hon är beräknad att få sin bebis. Hon är beräknad i början på november och vi ska ha baby shower för henne imorgon fredag, idag är torsdag. Och hon vet inte om att jag och Signe ska komma. Och jag har frågat Sanna och Kim om jag får visa bebisen och det kommer jag få! Så min vloggmäss i år kommer bli out of this world. Jag kommer ha en liten ny prins och visa. Alltså jag blir så emotional när jag tänker på det. Det skulle bli så jävla kul. Och jag har köpt en, det är Helene Torsgården som har fått mig köpa den till Sanna. Det är en sån baby, som en kaffemaskin fast man kan stoppa välling och ersättning i den. Och så trycker man på en knapp. Som en vattenkokare ungefär fast den blandar ersättning. Helena har sagt att den har varit svinbra, jag sätter att använda den i så många vloggar. Så därför köpte jag en sån till Sanna i baby shower gift. Kanske inte den roligaste presenten att få, men jag tror att hon kommer få mycket användning av den. Nu kommer jag av mig lite grann, vad var frågan? Vilka egenskaper? Just det. Jana, what it's time for. Cheers. Jag kommer länka alla produkter jag använder i beskrivningen just för att jag vill kunna svara på frågor. Och de produkterna som jag använder som är nya kommer jag berätta lite mer om. Egenskaper som jag tycker är viktiga, ärlig framför allt, och det handlar om alla människor jag har i mitt liv. Humor tycker jag också är jätteviktigt. Och självinsikt. Jag kan ha ganska svårt med folk som tar sig själva på allt för stort allvar. Och spontana människor älskar jag. Det är nog mer en egenskap jag skulle föredra hos en partner snarare än en vän. En vän behöver inte vara spontan även om jag uppskattar spontanitet väldigt mycket. Men egenskaper som är no-gos, det är folk som är full of themselves. Jag hatar folk som tror att de är the center of everybody's attention. Det är en sak som kan gå mig på nerverna. Folk som återigen tar sig själva på alldeles för stort allvar. Jag skulle inte kunna vara tillsammans med någon som är snål. Jag gillar också utåtriktade människor. Och påhittiga människor gillar jag också. Jag har inte så många personliga drag som jag säger no. Men jag tror att ni ändå får en vibe av vad jag föredrar för typ av människor. Vad är känslan i magen du får varje gång när jag lägger upp en bild på din klocka? Jag har aldrig kunnat förklara den känslan. Oh, it's my baby! Och det är något som jag har gjort. Oh, wow! Alltså jag är så blödig. Jag har blivit det sen jag tror efter 25 så har jag kört med att grina för ingenting. Men det är en så jävla sjuk känsla att folk har velat spendera sina pengar på någonting som jag har gjort. Och jag blir så jävla glad och stolt och tacksam och it just makes me emotional. Så att alla som har valt, okay, I'm trying to do my makeup here. Det är en magisk känsla. Och bara känslan att jag vet att jag har fått designa en klocka, att jag har fått det förtroendet från Mockberg är också en känsla i sig. Och jag har haft så jävla roligt från start. Och jag skulle inte kunna vara mer nöjd över klockan. Och varje gång jag har på mig den så blir jag såhär giri, nykär i en produkt som jag har designat. Det kanske är egenkärt, but I mean, it is my baby. Nu har jag använt en borste från It Cosmetics. Och nu kommer jag använda den här ludna beauty blendern. Så här ser den ut. Den är från ett märke som heter You Know & Company. Det här ljudet.
Inte min favorit. Det har också en platt sida här bak. Nej men gud. Trots ljudet så gillar jag verkligen resultatet. Vet dock inte om jag ser så jättestor skillnad från andra beauty sponges, men I like it. Varför gör du inte mer klädhals lookbooks och så vidare? Dö för din stil. Tack så jättemycket. Den största anledningen till att jag inte gör mer lookbooks eller klädvideos är för att jag behöver hjälp att filma dem. Så om någon som tittar på den här videon bor i Stockholm eller i Stockholmsområdet och är filmograf, videograf eller bara tycker det är kul att filma, hör av er, vi kanske skulle kunna hitta på någonting kul ihop. För som sagt, jag kan inte, eller klart jag kan, men jag skulle vilja ha hjälp med det. Och det viktiga där är inte att du är utbildad, utan det viktiga är att du och jag klickar och vi fattar hur vi båda vill jobba. Så det är väl kanske nästa steg för kanalen. Jag skulle också jättegärna vilja åka till London eller till Berlin eller till, ja, drömmen vore ju New York, och vintage shoppa och låta er följa med och göra en hel video av det. Men det är någonting jag skulle behöva ha en sponsor för att annars skulle det bli så jävla dyrt. Skål. Om ni har sett min haul så nämnde jag att jag har en ny favorit concealer, och jag vet att det är jävligt kaxigt sagt efter att bara ha testat den en gång. Men Huda Beauty har kommit ut med en ny concealer som heter The Overachiever Concealer. Den är så jävla bra. Den är så jävla bra. Jag använder färgen Graham Cracker och Cookie Dough och blandar de två. För Graham Cracker är mer av min naturliga hudfärg och Cookie Dough är lite ljusare. Jag vet inte om den här har hunnit komma ut i Sverige än, men I'm telling you, keep an eye out, för att den är så bra. Jag ska också testa Shape Tapes, eller Tarte Shape Tape Powder idag. Skitpeppa på att testa det här. Jag lägger Graham Cracker under ögonen och Cookie Dough där jag vill highlighta. Den är ändå inte superljus, för jag tänkte att vi skulle använda The Brightening Powder från KKW. Men jag tar ändå lite Cookie Dough också under ögonen. Jag kommer inte använda den här under ögonen, utan jag kommer använda Linda Hallbergs sponge. Jag kan inte påstå att jag är galen i den här, men jag ska prova den några fler gånger innan jag dömer ut den helt. Den här concealern, oh, jag är så kär i den. Jag är så kär i den här concealern. Den är tunnare i konsistensen om jag ska jämföra den med Shape Tape. Men den är flawless. Jag tycker bara att huden ser drömmig ut. Den har en doft, och jag är ju inte supergalen i produkter som har doft, men det gör faktiskt ingenting. Den är inte lika overpowering som jag tycker att deras puder är. Jag har provat deras setting powder, eller baking powder, några gånger efter att jag gjorde min... Gjorde jag en video på dem, eller använde jag dem bara en video? Jag använde dem bara en video, och då reagerade jag på doften. Och om man inte tänker på doften så är det ett superfint puder. Men concealern tar priset för att... Ja, det här är allt jag vill att min hud ska se ut som. Nu kör vi! Shape Tape Setting Powder. Jag har inte hört någon prata om det här pudret. Det kanske betyder att det är dåligt. I'll be the judge. Jävlar, det här pudret ser sjukt fint ut. Kör lite Maybelline Fit Me i hela ansiktet. Och det var någon som kommenterade att det här pudret har kommit till Sverige. Och jag försökte googla, men jag hittade det inte. Så om du som skrev den kommentaren ser den här videon får du jättegärna länka den i kommentarerna. Eller kanske menade det pressade, för det finns ju. Och det kanske är exakt samma sak, men jag föredrar faktiskt löspuder. Ska som sagt också testa The Brightening Powder, så därför har jag använt en concealer som är ganska nära min egna hudton. Så att det inte blir det här Kim Kardashian. Kanske blir ändå av hennes puder. Pudret ser ut så här, och jag har det här i nummer 3. Använder en borste från Hourglass. Ser ni en skillnad? Oj, vad fint det blev. Oj, så jag blev chockad. Men jag vill inte att det ska bli så här jätteljus, så därför köpte jag nummer 3. Så också är lite gulare i undertonen.
I like this. Jag tycker verkligen inte att det blev för mycket. Jag har bara använt det här contour kitet sen jag använde det i min full face of new products. Jag älskar det här kitet. Det är från Urban Decay, för er som har missat den videon. Jag har beställt hem lite Halloween-rekvisita idag till mina videos. Och jag är så peppad, jag kommer börja filma dem nästa vecka. Och min förhoppning är att de ska gå upp redan nästa vecka också. Så håll tummarna! Sara har frågat om vilket mitt drömresemål är. Och jag har alltid sagt Australien, jag vill så jävla gärna åka dit, men det är så långt bort. Men det är ett ställe jag vill resa till innan jag dör. Och Miami. Jag tror att Miami står högst på min reseönskemål just nu. Jag vill också åka tillbaka till Paris, och det ska vi ju. Jag, Sara och Daniel ska åka dit. Bali vore också fett att åka till. Maldiverna. Gud, jag vill resa överallt. Barcelona. Jag har aldrig varit i Barcelona. Jag har hört så bra saker om Barcelona. Jag fattar inte varför jag inte har åkt dit. Det är också ett ställe jag verkligen vill åka till. Nu ska jag testa MAC Fix Plus i Gold Light. Fick en fråga hur jag får mitt smink att hålla länge. Och mitt svar på den frågan är All Nighter. Det här setting-sprayet är det bästa setting-sprayet någonsin. Det här skulle jag säga att måste i alla sminkväska. Jag älskar den här produkten. Och det här är verkligen någonting som jag alltid har hemma. Om man upplever att foundation inte håller lika länge, så skulle jag också rekommendera en primer. Att det kan vara en bra grej att prova. Och man behöver absolut inte gå ut och köpa den dyraste primer som finns. Prova en billig primer och se om det blir någon skillnad. Eller fråga om en primer i butik om ni kan få en test. Prova den 2 gånger och se om ni tycker att den funkar för er hudtyp. Ett bra puder kan också vara en bra investering om man vill att sminket ska sitta längre. Och framförallt att använda produkter för ens hudtyp. Så är man jättetorr behöver man kanske inte smacka på svin mycket puder. Är man olje kanske man inte ska använda så mycket produkter med olja i. That's just my experience. Det här med tatueringar får jag ju väldigt många frågor om. Och ja, jag har planer på att göra fler tatueringar. Jättemånga ville att jag skulle visa Soulmate från Dose of Colors och I Love Sari. Och er önskan är min lag. First time on camera. Den här är så jävla fin. Oh my days! What the f... Oh my god, jag använder inte så mycket nu. Oh my god! Jag vill slicka på mitt eget ansikte. What? Tar alltid highlight på näsan också. Näsryggen. Och min favoritgrej är ju att highlighta mellan ögonbrynen. Här. Bara lite. Tycker att det gör så mycket. Så när jag börjat göra det så har jag älskat mitt ansikte. Lite mer. Okej, narcissistens morsa. Vilken av de lösa highlightsen ska vi prova? Det står mellan Nefertiti och Boomin. Vi kör Juvia's Place. Det var jättemånga som ville se den här på kamera. Jag kommer ju använda de andra såklart också. Men den här blir först ut. Okej. Alltså jag vet att vissa av er inte gillar så här mycket highlight, men obviously I do. Thank you Jesus. Även om det här är poppin så kommer jag ändå göra mitt lilla highlight trick med NYX Professional Makeup's setting spray. Eyebrows off camera, för att bitch has been filming for an hour. Och jag måste dra om 30 minuter. Fuck me! Och jag tänkte göra en smoky eye. Okej. Hurry bitch, hurry. Okej! Jag har absolut inte tid att avsluta den här videon. Jag har svinbråttom nu, för att när jag sitter och sminkar mig får jag ett samtal. Hej, har du tid att prata en stund? Ja, men självklart. Är jag den enda personen som inte kan säga nej i de sammanhangen? Jag säger alltid ja, fast jag inte har tid. Så det jag kommer göra nu är att jag kommer dra iväg och podda. Sen kommer jag komma tillbaka och så kommer vi avsluta den här videon. I'm back in this bitch. Min bas är fortfarande poppin. Jag ska dock pudra lite och jag brukar använda Urban Decay's All Nighter när jag bättrar på under dagen eller under kvällen. För att det är inte så tjockt
högt. Eller det är inte så mastigt. Jag kan tycka att om jag skulle slänga på ett löspuder nu, så kan det bli lite för kakigt. Och jag har ingenting emot att huden är lite glowy, men I mean, a bitch is oily. Jag har också trillat in en hel del bra frågor under tiden jag har varit och poddat. Bland annat, vad gör du mer än YouTube? Och då menar den här personen jobbmässigt. Jag vet att ni kanske tänker mig enbart som en YouTuber att det enda som är jobbet att vara YouTuber är att lägga upp videos på YouTube. It's not. Och jag fick någon kommentar för en vecka sedan som faktiskt gjorde mig genuint irriterad. Jag kommer inte ihåg exakt hur den var skriven, men någonting i stil med att du går ut och har kul men jobbar inte. Hur kan du kalla dig själv influencer? Hur kan du... Någonting i stil med att jag inte förtjänade alla möjligheter jag får via det här jobbet för att jag inte jobbar. Och mitt jobb är självklart YouTube. Och det innefattar inte bara filma, redigera, vlogga. Jag har två kanaler och det är såklart två av mina jobb. Filma och redigera videos till de kanalerna, men det innebär också svara på mail. Planera inför framtida samarbeten. Jag har också en podcast som är ett jobb i sig. Att innehållsplanera, spela in podd. Jag jobbar också med att sälja in kampanjer på mig själv. Och det tar också tid att sitta och mejla fram och tillbaka, planera kommande projekt. Det är mycket som händer bakom kameran som ni inte ser. Det sista jag vill att ni ska tro att när jag inte lägger upp videos så ligger jag i soffan. That's not the case, usually. Om det inte skulle vara så att jag är sjuk eller mår dåligt. Nu är det dags att göra lite ögonskugga. I och med att det här är en lila look så kommer jag använda The Zulu Palette från Juvia's Place. Jag kommer använda den lila skuggan här och göra en smoked out purple situation. Innan jag går in med den lila skuggan så kommer jag använda Buck från Urban Decay, som är en av mina all time favorites. Det är en ganska kall brun färg, jag använder den i min crease. Globlinje heter det på svenska. Många som undrar varför jag blandar så mycket svenska och engelska. Och det är för att jag vill. Och det är många som har frågat mig om jag har tankar på att flytta till USA. Och jag vill inte flytta dit permanent, men just nu så är jag inne på att spendera en månad där i början av året. Vara där en hel månad. Köra en vloggmånad från USA. Varför inte? Det vore kul. Jag är lite inne på LA. Det har ju varit... Jag sa det till min mamma idag, vi pratade i telefon. Och jag tror att det är en sak jag kommer ångra om jag inte gör det. För många har frågat om framtiden, många har frågat om love life. Jag fick en fråga om jag är rädd att binda upp mig för att jag är rädd för att behöva någon och rely on a partner. Och ja och nej. Jag vill ju ha barn, du vet, jag älskar barn och jag vill jättegärna ha familj. Och jag tror inte att jag är rädd för att behöva någon, för att, let's be honest, I don't need anybody, men jag vill ju inte. Jag har inte en bild i mitt huvud att jag ska leva resten av livet ensam. Men jag är kanske också rädd för att träffa någon nu, för att jag vill inte binda mig här i Stockholm. För jag vet inte om jag vill bo här resten av livet. Och jag vill som sagt också åka och resa, och det skulle sätta käppar i hjulet för de planerna om jag skulle träffa någon nu. Inte för att jag inte skulle kunna flytta utomlands med någon, men då måste jag ha det i åtanke när jag planerar min framtid. Så ja, jag kanske är lite rädd för det. Men, let me tell you a story. Jag dejtar ingen just nu. Många som undrar hur det går med killen jag pratat om i podden. Jag skulle säga att det går ingenting mellan oss. Vi pratar ibland, men det kommer aldrig hända någonting mellan oss. För att jag tror att jag var mer intresserad av honom än vad han var av mig. Eller jag kanske ska säga att jag var nog mer intresserad av någonting seriöst med honom än vad han var med mig. Jag tror att han var intresserad av mig, för det kändes så. Men jag tror inte att han var intresserad av någonting seriöst. Jag tror att vi var lite på olika våglängder. För jag är inte ute efter att ligga runt. Det är inte jag, och det intresserar inte mig. Jag tror att vi är på lite olika platser i livet, helt enkelt. Men no bad blood, vi pratar ibland. Jag skulle säga att han är en vän till mig. We good. Och på tal om boys, för att vissa vill ju verkligen höra om det, även om jag har väldigt få stories to tell eftersom att jag inte dejtar aktivt. Jag skulle inte tacka nej om någon bjöd ut mig om jag var intresserad av den personen, men there's no one asking me out. Simple as that. Men jag har Tinder, satt inne på Tinder,
och tänkte så här: gud, Antonija var inte så jävla kräsen. Lower your standards a bit. För jag är sjukt kräsen, jag kommer aldrig säga någonting annat. Jag är väldigt, väldigt kräsen. Med all rätt, jag tycker inte man ska nöja sig med någonting mindre än vad man faktiskt är ute efter. Men jag kan erkänna, ibland är jag lite för kräsen. Innan jag går in med den här lila skuggan så ska jag bara säga att jag ska använda lite av fashion från Makeup Store. Jag sitter på Tinder, det kommer upp en kille som är... ja, men han ser bra ut. Swipar höger och... it was not a good time. Han var så jävla kaxig och så jävla arrogant är en sak jag hatar när killar är. Han frågade mig legit samma dag vi matchade om han fick ringa mig. Och jag sa nej. What? Take it easy. Jag ger inte ut mitt nummer till någon bara sådär. Så jag sa nej. Och så frågade han dagen efter om jag skulle ringa honom då. Och då sa jag som det var. Jag hade skitmycket jobb den dagen och jag väntade besök. Mina systrar skulle komma och hälsa på. Så jag sa jag kommer inte ha tid för att jag måste jobba. Och mina systrar kommer. Då säger han okay, don't bother. Bitch, what? Den attityden flyger inte riktigt hos mig. Jag gillar killar med attityd, jag ska inte ljuga. Jag har en tendens att dras till killar som har lite attitydproblem. För att jag också har det vissa gånger. Jag är ganska hård jargong. Jag är också kaxig. Och då gillar jag också killar som har den, i alla fall förståelse för den jargongen. Om man inte har den jargongen själv. Jag tycker det är kul att man kan giddra lite grann. Och ja, jag tror att ni kan tänka er vad jag har för typ av jargong. Men nej, det där var lite too much. Man får också känna av stämningen. He could not do that. Så det blev en avmatchning ganska snabbt. This is a pretty color. Fick en fråga vilken mina favoritpoddar är förutom min och Daniels. Och det är glad jag älskar min och Daniels podd. Men jag lyssnar faktiskt på ganska många poddar. Jag lyssnar på Två systrar en podd som Alexandra Bring och Victoria Tallgren har. Jag lyssnar på Alice och Bianca. Jag lyssnar på Lika olika, Lisa och Emelies podd. Min favoritpodd är Rättegångspodden som Nils Bergman har. Jag följer En mörk historia, P3 Dokumentär. Jag tror att det är de poddarna jag har i mitt poddarkiv. Jag har också lyssnat på Serial och Undisclosed om Adnan Syed. Sjukt bra poddar de också. I like this look. Lila är så jävla fint, va? This is really purple, man. Fick en fråga vilken mina bästa och sämsta egenskaper är enligt mig själv. Sjukt intressant fråga. Jag är ju väldigt ärlig. Det gillar jag med mig själv. Jag är väldigt lojal. Jag är väldigt självständig, vilket jag gillar. Och jag älskar att jag är utåtriktad och orädd. Oh wow, I love myself. Wow, det låter som att jag är så full of myself. Men i och med att jag lever enligt ett motto där man ska vara sin bästa vän och supporta sig själv jävligt mycket, så har jag inte svårt att uttrycka vad jag gillar med mig själv. Jag är också 27 år gammal och gått igenom en ganska lång resa av utveckling och hittat mig själv och är väldigt nöjd över den person jag är idag. Jag är stolt över mig själv. Och sen vet jag också vad mina negativa sidor är. Jag är sjukt envis. Jag är nästan envis in i dumhet för att jag tycker det är så jävla jobbigt att be om hjälp. Jag är ibland väldigt instängd i mina känslor. Jag kan tycka att det är jobbigt att visa negativa känslor. Jag kan tycka att det är jobbigt att uttrycka att jag är besviken eller ledsen. Framförallt när det kommer till andra människor. Vilket jag tycker att jag har blivit bättre på de senaste månaderna. Att säga när jag känner negativa känslor, när jag känner mig besviken. För jag tror att många gånger, i och med att folk ser mig som ganska tuff och självständig, förstår mig rätt, så tror de inte heller att jag känner negativa känslor. Att vissa saker inte gets to me. Men det gör de, för att jag är inte okänslig. Bara för att jag väljer att fronta att jag inte är så känslig. Jag grinar ju för ingenting, till exempel är väldigt blödig. Det är väl en av de mest negativa sidorna hos mig, just för att det blir jobbigt för mig själv i längden. Jag är tidsoptimist. Det kan jag också verkligen störa mig på. Jag kan sitta hemma, som idag, jag fick springa till tunnelbanan. För att jag ofta tror att jag har mer tid än vad jag faktiskt har. I min hjärna så är 5 minuter 10 minuter. Och
det kan sätta mig i trubbel många gånger. Jag får så mycket Disney villain vibes av den här looken. Lila gör ju att man tänker automatiskt på The Evil Queen och Maleficent. Den här skuggan heter New York och är från NARS. Köpte den här skuggan i New York. Klyschigt nog. Gud vad sugen blev på att se Batman nu. Random but true. Fick frågan om jag saknar att bo i Umeå. Vissa dagar saknar jag Umeå mer än andra. Vissa dagar tänker jag att jag bara saknar människorna där. Och vissa dagar erkänner jag för mig själv att jag faktiskt saknar staden i sig. Ibland kan jag ifrågasätta om jag vill bo här resten av livet. Ibland kan det kännas självklart att jag vill bo här. Det är väldigt olika. Men just nu så känner jag att mitt nästa steg är att bo i USA ett tag. För att det är någonting jag vill att göra så länge. Och som sagt, jag tror att jag kommer ångra mig om jag inte gör det. Men ja, jag saknar Umeå. Väldigt ofta. Framförallt människorna där. Men jag saknar ibland att känna igen gatorna, kunna allting, att det är litet, att det är lugnt. Så i princip alla saker jag störde mig på när jag flyttade därifrån, det vill säga att det var litet, att det var samma människor. Jag hatade att bo i en liten stad och det kan jag ibland sakna nu. Nu lägger jag lite pearl under mina ögonbryn. Sen ska jag lägga lite eyeliner och lashes, men det kommer jag göra off cam. Nu kommer jag gå in med MAC strip down lip liner och sen kommer jag köra Jamie Genevieve's läppstift. Jag råpeppar vad det är här. Och jag fick en fråga om vad jag kommer ifrån med mitt ursprung. Om jag är 100% svensk. Var jag kommer ifrån. Vad jag vet så är jag 100% svensk. Men jag har beställt hem ett sånt här DNA-test där man kan kolla exakt var man kommer ifrån. Så att jag kommer ta reda på det och göra en video där jag läser svaren on cam. Det kommer kanske inte bli en jätterolig video för att jag tror att det kommer stå 100% svensk. Hej då. Men då får vi reda ut det en gång för alla. Och ja, jag fick också en del frågor om vad som händer med min Jaclyn Hill The Vault Collection. Om jag har fått hem mina replacement. Och jag kan säga så här. Jag filmade en video i början av veckan. Med de nya paletterna. Och det är på väg ett tredje vault hem till mig. Jag blev så jävla besviken när jag filmade den videon. Exakt samma sak. Och jag mailade dem och bara, alltså jag är jätteledsen, men det blev exakt samma sak. Jag fick skicka bilder på swatches och till och med dem såg jag att this is not right. Så de har skickat en tredje kollektion till mig, så att vi får väl hoppas att det är tredje gången gilt. Annars ger jag upp. Då kommer jag bokstavligen lägga mig ner, gråta, vilket jag i princip ville nu också, men jag kommer inte lägga upp den videon, obviously. Men jag kanske lägger in lite klipp när jag filmar min tredje video. Vi får se hur jag gör. Nu kör vi lite Jamie Genevieve. Vad är det här? En satin? Ja, det är det. I still know my shit. Det var så sjukt när jag hade min meet and greet i Åhléns med The K. Så kom det en tjej som heter Lina som var så jävla gullig. Om ni inte har sett min vlogg från min födelsedag, check it out. Då fick jag gissa vad hon hade på sig för highlight och I nailed it. Då var jag verkligen så här, wow, I know my shit. Så där ja. Nu kör vi lite setting spray. Den ger mig väldigt, väldigt mycket Disney-vibes. Disney-villain-vibes. Då ska man gå runt och städa lägenheten som en Disney-villain. I don't mind. That's it for this video. I really hope you guys liked it. Until I make another one, you guys take care. Peace out.